Nu ska du få höra om vad Earth Day är för någonting och hur man kan fira den till exempel på en gymnasieskola. Earth Day, tänker du, är det inte Earth Hour ändå? Du menar väl den där manifestationen för att man ska spara energi när man släcker ner alla ljus och kanske tänder vaxljus och gör det en timme en gång om året. Nej, jag menar faktiskt Earth Day. Earth Day har faktiskt funnits längre och det är den 22 april varje år som den firas. Det hela började 1970 i Australien och sedan har det spridit sig till många andra länder världen över. Men i Sverige har det inte firats särskilt mycket. Eller vänta lite. Det finns ett undantag. I Landskrona på Alva Gullstrands gymnasiet har vi firat Earth Day flera år. Och den här filmen kommer att ge lite exempel på vad man kan göra för att fira just den här dagen. Tävlingen Bästa klimatrap som utlyses på skolan några månader innan har sin final den här dagen. Och här ses första och andra pristagarna bli intervjuade av en reporter från City Landskrona. På Earth Day serverar skolan extra klimatsmart mat och visar på affischer vad det innebär. Maten den här dagen är ekologiskt odlad och närproducerad. Även i biblioteket syns det att det är Earth Day. Här har våra bibliotekarier plockat fram lämplig litteratur. Det kan vara om hållbar utveckling, det kan vara om hur man sparar energi eller miljö eller om jorden i största allmänhet. Många av aktiviteterna på Earth Day äger rum i klassrummen. Några exempel: på språklektionerna i italienska läser man om hållbar utveckling på italienska. På en spansk lektion tittade man på filmen Go Bananas. På flera av våra program gjorde man olika typer av projekt som hade med miljö att göra. Bland annat om hållbar stad som man redovisade i form av PowerPoint-presentationer just denna dagen. Här syns hur några elever i årskurs 3 sätter upp en utställning om utfiskningen i våra vatten. Och andra elever informerar om de gifter som finns i våra vanliga kläder. Men vi har också haft en rad externa föreläsare som har hållit föredrag för klasser på skolan den här dagen. Här syns Rainer Weisch från Miljöförvaltningen som berättar om hur Landskrona stad har jobbat för en hållbar utveckling. Och Miljöförvaltningen passar också på att ha en egen utställning på skolan. Men naturligtvis kan man också fira Earth Day genom att åka ut i naturen och njuta av de vackra omgivningarna runt till exempel Landskrona. Och varför inte jobba internationellt just på Earth Day? Till exempel på det här viset. YMP, eller Young Masters Program, det är en internationell miljöutbildning som körs via internet. Och helt och hållet på engelska. Här är en klass som precis har klarat utbildningen. Men det passar ju också väldigt bra att ha direktkontakt med andra delar av världen just på Earth Day. De här eleverna har kontakt och pratar just nu med en skola i Frankrike. De berättar om Earth Day och hur vi firar den på vår skola och går runt och visar utställningar och annat. Via sms, chatt, mail, på Facebook, genom telefonsamtal så kontaktar elever på vår skola sammanlagt 22 länder inför Earth Day. En del av eleverna i de här länderna hade hört talas om Earth Day. En del skulle även fira det på sina skolor. Men en hel del visste inte om det. Men funderar på att kanske nästa år att de kan fira det tillsammans med oss. Många fler aktiviteter har ägt rum på Alva Gullstrands gymnasiet just på Earth Day. Men det här är ett axplock av dem. Förhoppningsvis kan det få fler skolor att vilja göra den här dagen till en stor dag även i Sverige.